Vad i... Vad fan? Där är ju ni igen! Hallå på er! Ha? Ny vecka! Hur mår ni egentligen? Är det bra? Välkomna till en ny vecka, ny vlogg. Som ni kanske hör, jag vet inte om ni hör det, men jäklar vad de jobbar där ute. Det är full rulle här och jag sitter vid datorn och redigerar och kollar lite och jag håller på att lära mig massa saker här och grejer och donar, så är det mycket att ta in. Saker man vill bli bättre på, saker man tittar lite och förbättra filmer och ja, lite allmänt. Som sagt, vi och sen vi började har ingen hållit på med det här, så man får ju lära sig lite. Ni får ju lära oss. Vi lär oss tillsammans. Gör vi. Så det är det. Hoppas ni har haft en fantastisk helg. Och att ni kommer få en bra vecka ni med. Vi gasar på som sagt med bilen inför Elmia och sånt. Vi ska ta bort den här skärmen där. Så. Gör vi, och som sagt det är jättestressigt, det är det faktiskt. Vi får se om vi hinner bli färdig med den, men som sagt, vi har en till bil och den har ni inte sett. Men jag tror det kommer gå hur bra som helst. Problemet är bara att jag kommer behöva sticka iväg och jobba med mitt jobb i 2 veckor. Det tycker jag är lite tufft. Men det är bara att göra, alltså... Jag har mina andra uppdrag och jag har de jobben, så det är bara gasa på. Nu har tidskummat blivit så här och då får man gå efter det och göra det bästa av situationen. Så vi får se. Jag kommer som sagt inte vara här nästa vecka blir det då. Eller nästa heller, tyvärr. Så det är lite så. Så jag har försökt trilla in lite filmer åt er här på veckodagarna och så. Så kanske det kommer någon mer annonsfilm. Det verkar ni uppskatta väldigt mycket. Så det var jättekul och grymt stort tack för den feedbacken. Det var många som skrev det. Det här var ju skitbra och att man är ärlig och visar och allt sånt här. Och diskuterar bilen. Så. Det är ju jättebra. Fast man lägger ut det på Blocket eller vad som helst. Så, alltså man vill ju alltid visa och då kan ju... Alltså bilar kan ju verkligen se så jäkla bra ut på bild och så kommer personen, ja, åkt 50 mil och så blir jättebesviken. Då är det faktiskt jättebra att kunna göra en film och så får man en lätt uppfattning. Även fast den kan se bra ut på film så kan ju ändå Thomas säga, vad så, eller jag också, säga vad är det för fel, liksom, vad är det här och det här. Sånt man inte ser eller kanske glömmer eller får med. Det kanske man får med mer på en film. Så det var jätteuppskattat att ni kommenterade och allting med det. Och så kommer vi nog antagligen fortsätta med det. Och jag tänker i alla fall så att man kanske kör... att det kommer ut lite före än Blocket. Så håll utkik där om det är ute efter något fordon eller motorcykel eller moped eller vad som helst. Så håll utkik på YouTube där. Så kommer det komma ut först där i så fall om ni är ute på någonting. Sen kommer ni kanske ibland kunna se dem före på vloggen eller någonting och kunna fråga, är det här till salu? Alltså allt är egentligen till salu. Så det är bara att höra av sig. Tack så jättemycket igen för feedbacken. Grymt. Ja, den här såg vi i förra vloggen, men jag kan inte sluta titta på den här. Alltså den blir ju så jäkla frän. Och för er som är nya så är det här den 123 GT-ratt som Thomas har kapat. Och gjort mindre och så klätt den för att det ska bli bättre känsla. Att det inte är den här stora och så. Det kunde vilja ha det så. Då fick det bli så. Och jag tyckte det blev så fruktansvärt bra. Så vi kanske skulle gå ut och kolla vad folket gör här nu. Nu höll jag på att gå in i glasrutan där. Det hade varit gött. Jag har faktiskt gjort det några gånger så det... Ska vi se här. De låter ju väldigt mycket grejer. Alltså, man blir ju lite glad när man bara ser de här tre fantastiska människorna bara jobba på. Jag hoppas verkligen ni hör mig, men vi ska se här om vi kan få lite kontakt med dem. Vi kan prata lite om den här fort. Här har vi våfflat på. Har vi köpt en ny motorcykel. BMW R100 RS från 1980 i originalskick. Vi har väskorna och det där bak. Så antagligen har ni nog redan sett den.
I en annan film. Jag tror vi kommer lägga ut den före med den här. Så den är till sal. Det är ju de här med. Fast synd att den här tror jag Thomas vill ha faktiskt. Men det får vi se. Så den här har ni sett. Den står ju stilla nu. De mesta sakerna står stilla nu. Bara på grund av fordonet där borta. Vi ska se om vi kan få lite kontakt här. Hallå! Hallå! Hej! Tycker du att vi låter för mycket? Det är så här det ska låta när man jobbar. Ja, exakt. Jag har förklarat det här. Fruktansvärt stressigt har vi. Ja, det har vi. Det finns ju knappt tid att filma. Nej. Men vad gör vi inte för de här fina välkomna. Ja, och jag vill ju fråga dig. Vad har du här framför dig egentligen? Det är du. Ja. Ja. Det får vi nästan men det är ju... Ett Europa-bygge. Nej, det hör ju till fläktkåpa. Vad det han hade byggt här. Ja, han har slimmat den lite och fixat den lite. Ja, och den skulle få lite fint. Då ska den kläs. Ja. Men det kommer vi gå in på i Amazon-filmen så får Thomas berätta mer vad han har för idéer. Då gör vi så. Men du håller på med den för att den måste vara färdig idag för att den ska skickas iväg och kläs. Så jag fick bara den i handen, gör den. Jag gör det. Du bara gör det? Ja. Det är det som är bra med det. Det är det som är bra med det. Kör bara. Ja. Ja, skönt. Ja, och vad gör du då? Du vet jag inte. Du vet inte. Alltså det är så sjukt. Jag gjorde en sån här storstädning här och vi fick bort duetten som ni har sett. Den är ju till salu och så det blev så mycket plats här. Så jag sa, Mattias, ska inte du ha ett litet eget kontor här? Jo. Det är perfekt, men jag sa det, jag bara undrade att jag fick låna något bord, så jag fick hitta den här. Men det går ju lika bra, ändå. Hon vill ju inte ha bordet, jag sa ju... Jo, fast det var lite lågt, det här var bra, så jag snodde den här helt enkelt. Jaså, nu är det bra. Ja, nu gick det bra. Jag ser Maja. Just det. Ja, jag måste kunna jobba jag med. Det blir bra. Och du, Mattias, håller på med en ventilkåpa där. Ja, en fläktkåpa, ja. En fläktkåpa. Är det den som ska vara till min här? Ja, just det. Kan du inte berätta lite om den? Den kommer ju också antagligen vi diskutera på Amazon-filmen. Men du kan ju ändå ta ett lite snabbrep där vad det är du gör. Det här är ju en kåpa från... Ja. Som sagt, vi jobbar ju för fullt här. Thomas! Ja. Nej, men håll på att slipa den. Jag ska slipa den i 180, 320 och 400. Det har ju varit en kåpa från BP Autopart som man haft flänsar uppe på. Precis. Som, nu har jag fått bort dem till slut. Men, som en person har pressat ner åt oss och sen har du finlirat med den då för att det var lite kvar och så. Ja, det tråkiga är att det är massa, det är dåligt gjutet. Så det är massa, kommer fram porer. Ja. När man slipar det. Men det fixar vi. Ja, vi har ju tänkt att liksom blankpolera, men vi får se vad vi ska göra. Ja, men det kommer bli bra, Mattias. Vi kanske får lacka den istället. Ja. Nej, det ska bli bra, Mattias. Det blir bra. Ja, ska vi se om vi kan få kontakt med hövdingen där borta, eller tror du det? Prova. Hur har han varit på vardagen egentligen? Jag jo, men han har varit glad. Nej. Jo. Varför ljuger du? Nej, men det är sant. Nej, det är senaste dagen i alla fall. Ja, vi får kolla med honom då. Hallå! Ja. Det låter mycket. Håller du på med din skogshuggare? Jag är ute och cyklar. Det är så roligt nu när man, du vet... Déjà vu. När man ska... När man ska... Ja, déjà vu, ja. När man ska filma saker nu. För allt handlar ju bara om Amazon FM. För att vi har ju inte tid med någonting annat. Nej. Så det är i alla fall en vlogg det här och en ny vecka. Det är en ny vecka och detta är en vlogg. Välkomna. Hur går det för dig? Går det bra? Jag var inte riktigt nöjd med den så får man göra om lite och så. Ja, men det är skönt att det finns ändå andrum och tidrum och så. Ja. För att göra det menar jag. Ja. Det blir bra till slut allting. Det är klart det blir bra. Så jag tänkte jag ska få till lite kanterna här bättre. Ja. Bara snygga upp. Ja. Där du inte blir nöjd med. Det blir bra. Ja, men det är lika bra att göra det nu för det är lätt att tänka sig, det blir bra liksom. Så spacklar man och lackar den och sen bara är man ju inte nöjd ändå. Står man och kollar på den jäveln och så stör man sig som fall. Det är bättre att lägga några timmar nu så är det
förhoppningsvis bättre sen. Ja. Vad tycker du om min snygga fälgbäljare? Bra. Oj. Thomas, de är ju inte helt klara fälgarna, så Thomas vill inte visa dem. Nej, jag vill inte visa dem. Jag vill vänta bara lite. Men det, jag kan säga så här att jäklar, vad gott de sitter. Ja, men bra. Eller? Bra. Ja, riktigt bra. Så det, och jag håller på med motorn här borta. Det får vi se hur det går. Vi tänkte att vi får hysta i den om vi hittar några motorfästen. Ja, eller jag har ju motorfästen, men de är ju på krom. Så. Jag tänkte man, men när, när var det de skulle komma? Ja. En vecka, två. Nej, han kommer nog någon vecka. Ja. Han är snabb. Ja, det är bra. Han vet att jag har press. Eller ja, har, vad heter det? Ja, tidspress heter tidspress. Ja, precis. Ja, så vi hoppas inte postmord tappar bort dem. Men den här, han skickar säkert nog inte med dem. Nej, han är nog smartare än så. Ja. Han har varit med innan. Ja, han har varit med. Ja. Nej, men det blir nog bra. Det blir, han skickade lite bilder igår. Det är jävligt coolt. Ja, det är gött. Blir det. Det är mycket jobb med skiten, tror jag. Och kroma. Ja, det är det. För de vill bara blästra det. Och jag tror blästrad yta är ju typ det sämsta han kan ha, sa han. Eller lite så. För att du måste ju fixa och greja. Och jag vet inte vad han gör ens, men det är nog en del jobb. Men det viktiga är att han fixar det i alla fall. Och att det är det bra. Viktiga, ja. Och det gör han nog. Så det blir bra. Ja. Mycket bra. Ja, dörrarna alltid är på plats. Om man inte sätter innan. Jag tänkte visa det lite snabbt bara. Men vi ska göra en Amazon-film så vi går igenom allting och planeringen och sånt. Mm. Det är ju knappt att vi hinner filma, men vi gör ju så gott vi kan. Ja. Så får det bli som det blir. Ja. Jag tror de är rätt nöjda i kameran här ändå, att vi lyckas göra någonting i alla fall. Visa någonting. Ja. Vi ska göra lite annat också än det här, eller vi någon, så att vi får ju filma det också. Ja. Vi gör det. Ja. Ja, så nej, men jag kikar lite, men jag får inte gå på andra sidan, kommer på nu, med alla dörrar och allting är dit i alla fall. Ska se här om jag vågar. Så den är ju isolerad och allting så. Sen är jag, nu ska jag se så jag inte får med fälgarna på andra sidan, för att de har täckt. Men här har vi fixat med den här. Och det är så jäkla grymt, att då ser ni vajen här. Så tänker ni, ja, Thomas pratade en gång om att ta vajen där framme. Och så något att dra. Man har fixat. Vad heter den du har fixat, Thomas? Visst är det snyggt. Så vad sa du, solenoid? Solenoid. Ja, det är i alla fall en elektrisk vajerdragare, kan jag säga, bara rakt upp och ner på så. Jag Hej. Sa visst är det snyggt. Ja, det är snyggt. Har du gjort detta? Det är glittriga här inne, ja. Synd att inte det kommer synas sen. Nej, jag vet, jag sa det med. Det var ju dumt att jag la ner så mycket tid på det. Men det, ja, vi får ju fast... Men om någon tittar under så ser de ju att det är ett bra jobb, menar jag. Eller? Vi kör så här sliptävling där borta. Sliptävling? Jaså. Vem som får den lenast. Det är bra. Och så är ju... Ja. Mycket saker på plats och så redan. Eller mycket. Vi ska dänga i motorn nu. Jag har hållit på med den lite så. Och så har Thomas fått göra om här med fronten, som sagt. Och så passformarna och allting. Sen ska det ju vara andra lykter och så. Men vi ska gå igenom det i en Amazon-film. Typ som den här grejen, tycker jag. Och så jäkla för den. Där sitter den ju i ett original, eller hur, folket? Och jag håller på med den mycket glansiga motorn. Och har sagt på tråget under nu. Så det är egentligen det jag gör, fixar. Så jag ska försöka slänga dit den, men som sagt, det är lite problem med fästen där. Vi har ju inte dem. Men vi får se, helt enkelt. Och så här har vi fått det fina grenröret. Och så ska det putsas i ordning lite mer och så. Så det är på gång, det är på gång. Händer saker i lyan, eller hur? Ja. Ja. Oh. Jag sa att det händer saker i lyan. Mm. Vad säger jag? Thomas säger jag. Mattias Thomas. Säger att han ska bli lenast. Han tror inte på mig att jag kan göra den här lika bra. Nej, den här kommer bli
Alltså... Ser ju väldigt fint ut. Ja, jag är inte klar än dock. Kommer du hinna då? Ja, det gör jag. Eller ska du vara hela så... dagen idag? Nej, det ska jag inte. Men det är därför jag måste sätta på den här snart. Ja. Sen ska vi hinna äta lite lunch också igen. Ja, vi får komma tillbaka när ni är färdiga så får vi se vem som vann egentligen. Mattan, jag kan säga så här, du behöver nog lägga på ett kol om du ska... Nej, inte när det gäller Lenast. Alltså det här blir lenare. Det går inte på så lent som det här. Nu börjar jag handla igen. Ja, nej, det var ett tecken på att Thomas vill att vi ska jobba och inte ta det lugnt. Så ni har ju förstått det också. Vi som älskar fika, det har inte varit mycket fika så det kan bli lite grinigt ibland och så. Men så är det. Och jag sitter här och kollar på YouTube och fixar och donar. Ja, som sagt, ny vecka, varmt välkomna. Vi får se hur mycket vi hinner filma, men nu fick vi med lite i alla fall vad vi håller på med och så. Så tar vi något lite mer snart igen och så. Så häng kvar. Ja, vi rullar på här folket. Nu har Mattias någonting han vill visa er. Han har blivit färdig med den här kåpan här nu. Hur känns det Mattias? Börjar du bli nöjd eller? Du, vi var ju här och såg rätt nyligen och kolla och så nu är det ju ändå färdig. Ja, vi ska ha en trissa till som är lite mjukare så man får bort lite mer, men... Vad gött, man ser ditt ansikte igenom där. Det är som spegel. Shit, vad bra det blev, Mattias. Ja, men det blev... Man kan ju tro att den är kromad nästan. Ja, det är ju helt otroligt. Men det är den ju inte. Utan det är ju... Vilket jäkla jobb du har. En dags jobb minst. Ja, det är klart. Men hur gör du egentligen då? Slipar du ner den i olika steg då, eller vad? Ja, vi hade lite olika. Vi slipar från, vad var det? 180, 320 till 400. Och så testar vi, men då var det fortfarande märken. Mycket reper. Ja. Så då fick jag köra med 400 med oscillerande. Okej. Okay. Och då blev det mycket bättre. Och så körde jag 600 och sen så körde jag, ja, sen har jag kört den i maskin, eller vad heter det, polermaskinen. Ja. Och det blev väl ganska bra. Det blev riktigt jäkla bra. Det kommer ju, sen hade ju du och jag bollat en idé att de här lockerna här brukar ju vara... De alltså väldigt höga. Helt plötsligt blir de, passar inte så bra där, eller ser lite klumpigt ut nästan. Ja, precis. Man ser att de är ju rätt höga där. Ja, så vill vi göra en annan grej. Så kom Emil med en bra idé. Han tog det här locket. Väldigt vackert. Och så tog han loss skruvarna av det och så kapade han. Så nu blir det perfekt. Vi tog bort locket här. Det är upp och så, som ni ser, du kan hålla upp dem båda två där, Mattias. Så ser man skillnaden. På liksom, det är ju jättestor skillnad. Mycket också. Mer slimmat och grejer för att få ner den då, så det blir lite mer clean så. Precis. Så jag ska se om jag får en bra bild här, men jag tror det blir, ja. Det blir riktigt, riktigt fint. Ja, grymt jobbat, Mattias. Men sen vill jag faktiskt säga en sak till. Ja. Det är lite jobbigt sådär ibland. Men jag har kommit på en grej. Det kanske jag har visat förut. Ja, just det. Den jag visade. Mattans tips och knep. Ja, faktiskt är det en bra grej. För om du tar en sån här bara vanligt rör. Och så kapar du emellan. Och så tar du och gör så. Ja. Och så en borrmaskin. Och så sätter du den. Ja, nu ska jag inte vända på koppan, men du sätter den så. Ja, du kan hålla handen eller vrider, någonting. Du vrider runt om helt, ja, enkelt. Precis. Det blir som en, den blir ju sån här. Det är jättebra att hona och greja. Och har du ett rör så är det perfekt. Ja. Det blir ju lagom. Och du kan ju använda... Du kan göra en till sandpapper. Lite annat. Du kan ju vara vad du tycker. Ja. Och det blir väldigt bra resultat. För du ser utan... om man ser det. Ja, inte riktigt. Men utan den så hade jag aldrig kunnat... Hade det varit svårt att slipa det här riktigt. Ja, riktigt. Ja, det blir ju... Alltså det blir inte... Gnugga med fingret och så blir det lite...
Och det går fortare också. Ja. Så det är bara ett litet tips. Ni kanske har gjort en sån redan. Ni kanske vet mycket bättre. Men det är kul att du visar, Mattias. Det är mattans idé. Ja. Ja, men jättebra. Som jag ville visa er. Ja, sen så fint. Ska vi se hur det blev med... Ja, vi kan gå bort och kolla hur det blev på motorn. Det hade varit kul att se. Den blev ganska bra faktiskt. Så här. Bara ganska bra. Så ska det vara. Ja, så ska det vara. Kolla, vad fint. Jag håller med dig, Mattias. Det blev rätt bra, du. Vi får duga. Nej, men jag tror de förstår effekten där med att vi tog bort. Fräste bort fräsarna och allting och gjorde den så. Jag tycker i alla fall det blir så jäkla klint och fint. Och så är det något. Ja, men en liten egen touch på det hela så att säga. Precis. Det är lite konstigt för fläsarna, de syns fortfarande. Det spelar ingen roll hur mycket du slipar, polerar och grejer. Nej, men jag tycker det blir lite cool effekt där typ. Men hela motorn blir ju väldigt clean. Så den är inte långt borta att den ska i nu. Nej, det är sant. Så det är kul. Ja, nej, det är roligt. Det ska bli kul att få i den och se vad som händer då. Ja. Har du visat avgasröret eller? Grenröret? Ja, jag visade lite snabbt igår gjorde jag. Så. Det blir roligt när man ser allting. Nu ska jag snacka lite med Ann-Sofie här och se vad... Jag ska inte filma... Nu har det här... Täckena för fälgarna försvunnit. Nu måste jag filma Ann-Sofie så här. Hej! Hej! Vad gör du? Klär du den här inne nu? Jajamän! Nu klär vi den här, vet du. Fan vad god färg det blir. Ja, det blir lite som med detaljerna i motorrummet, ja. Du vet, de gråa. Ja, och den här är jävligt snygg. Jag vet inte om ni har sagt vad det ska vara för matta här sen. Nej. Vadå för matta? Nej, han sa att han... Jo, jag tror det. Han sa att han skulle välja en röd matta också. Han ville ha svart, men Thomas övertalade honom till röd. Ja, perfekt. Ja. Men den här var jävligt snygg, sa jag. Ja. Det är lite pill. Ja, men får du till det då? Ja, jag tror det. Nu ska vi bara vänta tills det har torkat här, vet du. Ja. Så kan vi testa lite också. Perfekt. Se om det passar. Ja, men just den här gråa här bak blir jäkligt god. Ja, för att, alltså, det finns ju ändå, Thomas har ändå lackat vissa detaljer. Så här, ja. Men silvergrå, jag vet inte vad man ska kalla färgen. Men det här blir ju riktigt fint. Det blir jävligt jättefint ihop. Superfint. Ja. Men jag gillar ju också de svarta detaljerna på den här. Ja, det är bra. Nu får vi se när chefen så kommer om en stund här. Han är ju besiktiga bil och grejer. Ja, vi var ju iväg och hämtade en bil, men jag lämnade han. Men han skulle besiktiga en bil där och grejer också. Ja. Så, ja. Han var hemma sent igår. Ja, jag vet. Han mådde inte så bra idag. Så. Men vi får se. Han hade lite ont i händerna, men jag masserade han lite så blir det bra. Ja, snäll du är. Ja, men det är bra. Vi får ta ett snack med Anna kommer idag. Ja, toppen. Hej. Hej. Nu har han kommit tillbaka, den förlorade sonen. Ska vi se. Nu har vi fått in den här luftfjädringsepan. Luftfjädringsepan, den har fått lite luftfjädring på också. Vi har ju alltså, jag har tagit loss säkert 1000 sådana här kåpor. Alltid är de lika jobbiga för dit. Det är konstigt det. Och så alltid är de lika leriga. Det är gött. Nej, vi har... bytt den här fina. Den var helt skrot. Så Thomas var och hämtade en ny sån. Samtidigt som vi var hos våra kompisar på Via Bil. För att de hjälpte oss lite med grejer. För att vi hinner inte. Eller? Nej, de fick montera luftfjädringen. Så det var riktigt schysst. Ni ska få hänga med någon gång till dem. De är ju jätteroliga. De är jätteroliga här. De är verkligen schyssta i alla fall. Ja, de är bra. Ja, men... ja, så nej, det blir bra. Får vi hoppas Putte blir nöjd nu. Bra. Vi tar in jäkligt fräsig. Den andra du hade var inte så jävla lockig. Då får du vara försiktig med luftfjädringen nu också. Men själva bilen i sig är ju fin. Det är ju Sveriges dyraste epa typ. Ja. Eller? Eller är det då? Det är fränt. Det är fränt, måste ju ha det också. Någon måste ju ha det. Någon måste ju ta kommandot och... Jag har inte sett någon avtraktor med luftfjädring. Oj, har du inte det? Jag har inte sett det. Det finns ju inte garanterat, men inget som har... Jag har tvättat den lite och städat här också, så det blir det bra.
får göra lite mer jobb i sommar där, när det är liksom vår. Då puttar lite mer och sånt. Nu blir det inte... Nu är det inte så kul att hela rekonda bilden och så kör man en dag så är de lika ful igen. Jag tänkte vi gör det i vår istället. Ja, det roliga var att vi tänkte ju att vi skulle göra en film om det här och allting och sånt, men som sagt, vi har jättemycket tid. Inte. Inför Elmia och allting, så det hinns inte. Samtidigt som vi ska filma och dittan och datta, så det är det här. För er vi gör det här, så ni får en liten snutt av vår vardag. Där har vi den. Ja, så sitter den. Nej, det låter gott. Hoppar loss igen. Så ser det ut nu. Jävla skriva. Det är inte så mycket tid kvar här av veckan. Så det kommer nog bli ett avslut snart. Ja. Så får vi se. När vi kommer tillbaka så jag ska iväg och jobba i 2 veckor nu, Thomas, så det kommer bli tufft. Ja, det ska bli jobbigt att klippa dig faktiskt. Ska se om jag klarar mig utan dig. Så... Nej, men det... Det löser sig, herregud. Det gör det alltid. Ja. Allting ordnar sig hela tiden. Ja. På något eller annat sätt. Så, nu tycker alla att varför tar det så lång tid att montera en kåpa? Men de här är jätteskit. Och speciellt när bilen är några år gammal så har de varit isär 300 gånger. Ja, så det är ju alltså bilar de efter 2005 är byggda av plast under. Nej, det är inte ens plast, det är typ papper är det ju. Ja. Men du vet, sån här, det är inte ens plast utan det är sån här skit verkligen. Du, typ. Så den töjs ju lite mer för varje gång du plockar i och ur den. Ja, det är gött. Nej, det är inte gött. Men det är okej, okay, alltså det kan man ta. Inte klaga här. Så ser det ut. Nu vågar inte jag filma Amazonen heller, för att nu har han tagit av täckena där för det. Men ja, det är ju så. Ni kanske kan tycka det babblas mycket och så, men det blir så lite på vlogg. Sen där hinner vi inte visa så mycket. Alltså vi visar under veckan lite, bara sammanfattning, snacka lite och sånt. Och bara prata mycket. Och så gör vi så här korta filmer ibland som vi släpper, ni ser. Med luftfjädringen, Amazonbygget kommer ju där med Amazonbygget snart. Sen kommer det min fräna husbil snart med. Så den kommer ni absolut gilla. Där förklarar vi och gör lite grejer. Så där är action. Så nej. Får fortsätta med den här så återkommer vi. Men antagligen blir det ett avslut här snart. Så ni vet det. Det är bra. Jaha, vad har du hittat på nu för busheter? Ja, nu ska vi se här. Jag har ju en hyresgäst. Som var hyresgäst fram till maj förra året. Okej. Okay. Men han har inte tagit ut sina grejer. Än. Han har fortfarande bara flyttat ut saker. Jaha. Så har han en gammal biltransport där ute som... Dieselgenus älskar och vill köpa. Men han bara, den kan vara någonting. Och så skickar jag in. Och han bara, nej fy fan vad är det för skrot. Vilken jävla skrot. Ja, nu säger han att nyckeln är borta. Så nyckeln är borta. Så. Men som tur är bilen upplåst. Så att jag tror att vi kan ge oss på ett tjuvstartsförsök. Ja, det är det. Du universalnyckel. Vi går ut och kollar. Du ska tjuvkoppla en bil då alltså? Ja, nu händer det grejer. Nu måste jag filma vänster. Jag går förbi Matta. Hej Mattias! Tja! Jag får inte visa Amarollen här. Nej. Där. Ja, jag har ju förberett om alla batteri. Oj, vad ljust och fint det var här ute. Jag skulle flytta den, men... Så kan man få till att ta med en nyckel till det. Jaha, lastar du klar? Ja. Ja, Putte kommer bli gladare. Det är leverans. Leverans. Jag står bättre. Oj, fan vilken maskin alltså. Där har vi någonting riktigt fränt ju. Lever den ens eller? Ser riktigt bra ut. Ja. Så här perfekt lager med alger och sånt också. Det gillar man. Om man gillar sånt. Ja, så den här kommer ni se på Diesel Linus kanal om en
No. Det var så jävla roligt när han skrev om den. Han bara, vad fan är det här? Nu ska vi få bort den här, vet du. Rattlåst är fortfarande, men jag tänker att den får han bryta av själv. Ja, men det kan du göra. Mm. Ja, ska du tjuvkoppla den nu då? Eller bara... men hur fan gör du det då? Eller bara, ja, alltså, jag fattar inte, jag tror att det är ingen sånt chip på de här, så man kan nog liksom bara fuska till så. Så är det ju bara några kablar här. Det är ju plus från batteriet. Sen är det en går till lamporna. Jag tror den har jag för mig. De tunna kablarna är i alla fall tändning. Och sen går det till något annat. Så att jag ska jag testa här. Det är så käckt med, för han har till och med startknapp. Okej. Okay. Så att den går ju runt nu. Den startar ju inte. Uh-huh. Så att det är alltid upplagt för att jag ska tjuvkoppla den här. Fan, vilken schysst vinkel jag fick på dig här. Ser det gott ut eller? Ser gott ut, jag kommer upp här. Ja, blir den. Fan, vilken frän bil du. Vi börjar här, vi testar och trycker i. Om man är någon sån som vill tjuva en sån här, så får man inte kolla på det här såklart. Nej. Ja, fan, ska vi testa den svarta först? Ja, oj. Vad händer nu? Vi gick tändningen på. Jaha. Kör vi. Jäklar. Tror du att starta? Ja! Åh, jävlar eller? Fan, börja. Alltså det, den här bilen är ju bland... Vi funderar på om man kan... Tror du man får på en jänk på den här eller? Nej, jag får. Men jag funderar på, kan man bryta ratt, eller utan att bryta rattlåset, få något rattlåset? Jag kan visa hur man gör. Nej, jag ska... Det får jag göra själv. Ja, ja, det är dumt. Så taskiga ska vi inte vara. Så att... Ja, det var väl allt för den här veckan. Ska vi avsluta veckan? Vi ska se om sexstaden och dra ut den här. Ja, kanske vi ska göra det. Vi är alltså... En gång till. Vloggen är väldigt röriga nu när vi har så jäkla med att göra och bara springa runt. Men det här var lite kul. Ja, du vet att det funkar. Så... Ja. Ja, men då kommer han inte undan då. Nej. Fan, gött. Fan, gött. Allt ifrån det här till att kopplingen på hans jävla husbil är trasig och... Ja, löser allting. Smejkan här är till lura. Och så nu vet de att jag kommer sticka iväg på jobb och grejer och vara borta 2 veckor. Så nu blir det lite illa med filmandet och det. Ja, vi får se om jag hinner filma något. Det gör jag förmodligen inte. Men jag har planerat ihop lite här för oss och så. Eller för er där. Ja, men du, innan vi går in här så inte de ser Amazon. Just det, får inte göra. Amazon-film kommer det komma och lite sånt i alla fall. Och så och som husbilen, motorcykeln. Ja, lite sånt smått och gott i alla fall, så ni får någonting. Ja, det blir alltid content. Ja, som det heter. Så att det kommer komma ut. Content. Heter det inte så? Jo, för material fan. På svenska. Du sa det så jävla gött. Ja. Det är väl gött. Ja, men det är nice. Vi försöker få upp ut så mycket som möjligt. Det är ju kul. Ja, eller något. Så att mycket att göra de här veckorna. Ja, det kommer bli bättre. Nu är det ju vår på gång och Elmia är runt hörnet. Och, alltså när det har släppt lite där och så, vi bara kan chilla lite och börja tänka lite vad vi ska göra. Vill vi chilla? Nej, det vill vi inte. Men, ni fattar vad vi menar. Och sånt. Ja, ska vi avsluta filmen med en riktig rejäl våffel? Nej, ha det gött nu folket, så hörs vi. Nej!